Det enda som jag har fått veta, enligt information jag har fått från en person som är i närkretsen till sheikhen, att han blev gripen för 2 dagar sedan. Och nu, alltså det här har hänt alltså efter en vecka ungefär. Efter, eller 10 dagar efter Gävle moskéns gripande från Säpo. Ja, så de grep Abu Raad från Gävle och sen 10 dagar senare så griper de imamen här i Västerås. Precis. Det finns ett samband mellan Abu Raad och imamen här. Vad skulle du säga att de har för relation? Alltså plus att de har en kompisrelation, så upplever jag att det är ju bröderskapsrelationsmässigt ja, relation mellan dem. De brukar ju tillsammans hålla föreläsningar som vi på Sverige, på vår tidning följer på arabiska, livesändningen på arabiska. Vi försöker liksom fånga nyheter därifrån på arabiska, om det finns något intressant för oss att föra vidare här i samhället för nyanlända då. Så vi brukar ju följa deras livesändningar och granskar hur det går till där. Västerås imamen Fikri, han var ju själv väldigt kritisk mot de här ingripandena. Och han uttalade sig en del om att Abu Raad hade förts till förvar. Ja. Vet du vad han har sagt? Jag har lyssnat själv på själva föreläsningen i moskén. Det var i fredags. Där precis har hållits efteråt en demonstration då mot gripandet mot Abu Raad, för att det upplevdes som orättvist från hans följare och alla närvarande muslimer som brukar lyssna på hans föreläsningar om allt möjligt då. Så imamen härifrån Västerås åkte till Gävle moské, ja, för att hålla en föreläsning där efter, ja, gripandet? Det är det som jag kände, alltså fick veta genom hans sida då. Jag har lyssnat på föreläsningen och han har liksom tyckt att själva gripandet var icke, alltså det var diktatorer, alltså han såg precis att nej till diktatorer, alltså till diktatoriska ingripandet från Säpo, för att han upplevde det som icke-demokratiskt förfarande från Säpo att kanske liksom ta folk utan på lösa grunder och utan att ha bevis på det. Så upplevde jag att han har upplevt situationen